God dag på er. Nu ska vi testa stark... Jag och Stefan här ska testa stark nudlar. Nissin, chili, soba. Och vad är du för något? Kyckling. Kycklingsmak. Är det samma märke som jag har? Mm, ja. Ja, men vi testar oss igenom det här helt enkelt. Mm. Det är bara att äta och se bra ut. Ja. Ska det här vara starkt eller? Det smakar ju inte starkt någonstans. Nej, det är ju konstigt. Till och med ett barn kan äta det här. Ja, det blir illa. Ja, kolla om hon kan äta det. Smaka. Inte starkt. Det är ju som äter det. I så fall är det väl jag som en verkning. Det var inte jättestarkt. Nej. Det är skämt att de ska bli chili på burken. Det här ska inte vara chili om det är så. Nej. Då är det alltså, då är det väldigt fint barnslig chili. Ja. Vad fan. Nej, det här var min fyrelse. Ja. Kör i lite tabasco. Då blir det säkert. Ja, då blir det bra. En fin färg blev det. Mm. Mörkebrunt. Men det är ju bara att den syns in när det inte är sin idé. Du är bra då. Nej, precis. Nej. Det var som vanliga nudlar. Mm. Lite jag ska sitta bara. Det är sås måste vara soja. Va? Det är sås måste vara soja. Ja, det tror jag med. Sojasås. Mm. Det var det som var i påsen. Det är inte vad jag hade. Nej. Jag skulle smaka som var efter. Ja, precis. Tyka, men jag kan inte tycka. Nej, inte jag heller. Kan inte lite grann bränsle, men inte mycket. Nej. Inte som att man... Det är verkligen hotig. Nej, precis. Kan man göra live stream med den där kameran? Den här kan man bara filma med. Jag får väl det. Det är inget jag säger. Det här är inte vad de blå. Ja, det får man göra. Det måste ha varit ett fyllesvin som har gjort den här förpackningen. Mm. Ja, får hoppas att det går bort. Bättre med lagen nästa gång. Ja, då så är det ju lite jävla skämt. Ja. Jag gillar det säkert. Ja, jag skulle nog säga det är jävla bra mat.
det här som... Jag skrev till personalen och frågade vem vi hade imorgon. Det är som inte vi har fått pappret. Mm. Det var jag som smsade från. Starkväg så får den här en etta i poäng. Mm. Men godhet kan den få en femma, sexa. Ja, då var den. Ja. Men den är styrka ju. Nej. Etta, du vet. Skulle nog inte Jocke heller då, tyckt. Nej, jag kanske tyckte att det är men inte starka. Nej. Det var allt för den här helgen och hoppas ni, tycker ni att det här var kul så tumma då upp knappen och droppa gärna en kommentar nedanför. Och imorgon eftermiddag kommer jag köra en livestream så håll utkik då så ses vi imorgon. Ha det gott, jag älskar er alla.